Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Karlstads innebandyherrar klarade av att bli topp 4 i Allsvenskan. Man möter nu Kalmarsund i bäst av 3 matcher i kvalet till högsta ligan SSL. Den första matchen spelas i Kalmar lördag den 17 mars och Karlstads enda hemmamatch i den här serien blir på tisdag i Karlstads innebandyarena. Ja, Tom Colling, de viktigaste matcherna för året står kvar. Ja, så är det. Och de roligaste samtidigt. Ja, när du kom, ni stannade, du och brorsan din och Adam här, det var ju mycket för att ni skulle spela tillbaka Karlstad till SSL. Ja, så är det ju. Och det har väl varit en ganska krokig väg fram till det här kvalet nu, så att vi ser det som positivt att vi har tagit oss till kvalet och nu har vi ju allt att vinna. Kalmarsund som motståndare då? Ja, det blir roligt. Nu är det ju lite annorlunda. De andra kvalen har vi alltid haft hemmaplansfördel och nu är det bara en hemmamatch då och så att det gäller väl att gå och vinna första matchen och så kan vi avgöra hemma då. Jag ska matcha dig och Kevin och Adam då, mot Kim Nilsson då. Det är ju en storstjärna här i Kalmarsund som publiken får se. Ja, men så är det ju absolut och det är väl ingen snack om att han är en av världens bästa innebandyspelare, så är det ju, men samtidigt tycker jag att vårat lag har gjort det bra nu på slutet och det är väl egentligen laget som ska gå upp. Det är ju inte en spelare utan det är laget som ska göra det och det hoppas jag att vi klarar av. Börjar på lördag och borta i Kalmarsund. Ja, precis. Och det tror jag passar oss bra. Vi har varit bra borta nu på slutet och får med oss en bra känsla hem så ska vi lösa det här. Det blir klart nu att det blir tisdag den 20, det är 19.00 och hemmaplan och ja. Ja, men precis. Och det gäller att fylla hallen och verkligen få det extra stöd vi behöver och hoppas folk sluter upp för alla. Vi vill väl se SSL innebandy om ett år. Fylla hallen. Absolut. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer.